Äntligen här, grabbar. Äntligen! Ser ni allihop en gång var? Och du heter... Men det är jag som bestämmer, så liksom det är så här. Och vad heter du? Och du heter... Låt dem rulla in, va? Låt dem rulla, rulla, rulla. Spegla personligheten. Jag tror... Ja, du berättar om... Om du vill. Ja, umma. Någonting där som... Såhär. Som... Du lägger en, får en high five. Och han gör så här. Och man bara, ja, det är så, alltså, då vill man bara, då, alltså, då ringer man ju någon som ska nackskotta. Oscar har också blir rödsprängd i ögonen som att du rökt weed. Så sen, då sitter det en här moppemörse där som liksom är jävligt lång. Vadå moppe? Och det kan hända att den målas i ibland också. När fan är honom så ber för känna på den, det är väl skönt. Skulle ni då göra? Få gratis dricka och utnyttja den liksom, hela grejen med att man får gratis dricka som tjej. Inte vi 16-åringar, vi skulle inte kunna göra det. Nej. Jag skulle ge en kille en bitch slap också. Vad kul. Är det liksom? Ja, det kan hända. Jag var så hemma en kväll liksom, så bara kom mamma och bara slängde lite kondomer, bara här. Och sen var det såhär casual, jag bara, nej men okej. Jag vill ha 50 kondomer. Så det är två helt olika saker. Det är den andra privata delen du måste hitta för att bli vän med oss. Så att du ska inte gå till, hej, jag vill bli vän med dig. Det är vän med dig. Dick pic har inte jag skickat. Jaha. I'm sorry. Jag var den enda mörka, jag var den enda som sjöng och dansade och jag var den enda som inte spelade sporter. Passar perfekt i det där. Nästa fråga. 18. Oh, av Oscars hund. Disa. Ja, men det är min hund. Ja, det är Disa. Oscars hund antagligen. Oj. Lin. Lin frågar, hur mycket tjänar ni? Inte ansvar för dem, helt lagligt. Det är inget som man, inget som man talar om, men vi kan ju säga så här, det är inte en... Oj. Yes! Det här är, det här är ju skitkul! Det här är skitkul! Det här är roligt. Du levde inte då? Jo, men jo. Så leave my case, för jag kände den här gaven innan och var bros. Jag var better bro då. Jag var ingens bro! Men sen träffade någon. Mina jävla lila skor. Ja, det var mycket. Han hade en väldigt såhär... lila jacka och så bara kom tillbaka. Nej, lila jacka här. Jag tror att du var ganska blyg också, för att jag... Med tanke på att du bara kom in sen med oss. Ja, nej. Jag tror... Alltså, jag är helt ärlig. Jag kommer inte ihåg jättemycket från första dagen. Jag kommer mest ihåg grejerna när vi var i det här lilla rummet och skulle lära känna varandra. Men vänta. Vad heter det? Men något jag kommer ihåg, det var när jag såg någon av er, jag kommer inte ihåg, ni gick såhär. Spänn! Vänta! Spänn! Vi kör nu! Nej! Jag är mycket tärn än vad du... Ja. Felix är de som typ... Nej men hallå! Ska jag såhär? Skulle du vilja ha en röd vin? Exklusiv. På en gayklubb, rött vin. Kan du sluta variera dig? Kan du alltid vara brud eller? Jo, kom hit par. Har du verkligen gjort penetration? Oj, vad sakligt det skulle vara. Va? Nej, det är jag inte! Jag har inte gjort själva penetration som du. Vi behöver inte. Kan man säga, alltså penetration! Och jag får också, nej. Fråga. Och jag tar den. Jamma. Och jag tar den. Jamma. Och jag tar den. Jamma. Jag är en standard. Nej, jag har inte min mobil här, tyvärr. Men jag vet vad. Va? Det kan få mig. Nej, jag kan inte få. Jag ska ta den. Jag kan inte ta den. Och vi andra har jättedåliga relationer med våra mammor. Fråga, Oscar min fucking baby! Varför valde ni att vara med på Fråga mig? Är hon en jävla skitmanager som jobbar med oss? Ja! Nej men vänta. Sen vad som händer sen. Förhoppningsvis. Lukta här på varandra. Nej, det
Fick man ju en snöboll på sig och så bara, vad fan, vad är det som kastar in? Ja. Jag stod precis utanför fotbollsplanen och bara, jag kollar bara på. Sen så får jag en snöboll och jag bara, jag är inte med. Han kastar igen, jag bara, jag sa till dig att jag inte är med. Han kastar igen, jag bara, din jävla, om du kastar en gång till, jag gick iväg. Han kastar igen, jag bara springer mot honom, bara slänger. Jag kommer inte bara fett. Oj. 42. Oj, det här var en rolig fråga. Jag skulle typ tro att det var Felix. Ja, det är nog Felix. Ja, det gör jag. Stäff fråga. Ja, det står inte var de ska kyssa varandra. Ja, sant. Yes! Julemån! Yes! Smart är det. Fuck, vad bra. Oh my fucking god. Ja, hallå, hallå. Vi kan ju fejka den bara. Ja. Jag måste vara på mattan nu. Okej, jag vet. Du gärna på mig. Måste ge blicken i kameran. Nej, jag kan inte. Nu. Nej! Det är fan! De vill att vi ska misslyckas. Hur det? Men dock så kommer folk se det här. Det kan bli stort. You know I'm from Barbados and you know like I love music. Dalarna. Mer än så måste Dalarna. En person. Ska du gå den och skyden då? Ja, Skåne. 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 Spettekak. Skåne. Är det väl spettekak? I mean, classy British. British English. I don't think it's a dialect. But it's a way of talking. Taking me high above the solar. Shooting me down to the stars in the sky. Picking me up in a roller coaster. I love the way you rise. Tack till alla andra. Ha det bra allihopa. Puss och kram.